Vänta nu. Alltså, för 3 dagar sedan hade jag 500 prenumeranter. Halvvägs till 1000. Och nu, 3 dagar efter, har jag... Alltså, ni är sjuka. 1090 prenumeranter. Vi har tillsammans gått över 1000 prenumeranter. Va? Alltså, det här gick så snabbt. Och jag är så himla tacksam. Och det var liksom 3 dagar sedan jag la ut videon som jag tackar er för 1000 eller för 500 prenumeranter. Och det är så sjukt. Men tack så jättemycket och det har gått så himla snabbt och jag verkligen älskar er. Kram på er. Jo, till lite specialvideo. Jag lovade ju er en vloggvecka till... Ja, en vloggvecka till 500, till 400 och 500 prenumeranter. Och det kommer bli. Antagligen kommer jag vlogga på höstlovet som är vecka 44. Just nu vet jag inte vilken vecka det är. Jag tror det är vecka 42. Men jag ska i alla fall vlogga då, tänkte jag. Så det kommer bli en hel vloggvecka. Men specialen för 1000 prenumeranterna kom jag och min kompis Isak på Instagram, att folk verkar uppskatta när man tittar på sina gamla videos och så. Så jag tänkte göra en reacting to my old videos. Tänkte jag göra. Och jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om den. Så det kommer bli en vloggvecka, antagligen vecka 45 då. Och sedan så kommer det komma en 1000 special då, som är reacting to my old videos. Så det är lite mer om specialvideorna. Sedan vidare till namnet som jag pratade med er om i... om ja, för tre dagar sedan i alla fall. Och alla, förutom min bror, säger att jag ska byta till Victoria Harrison. Så nu har jag bytt till Victoria Harrison på både Instagram och YouTube. På Twitter ska jag också ändra snart. Men på Snapchat, jag vill inte byta Snapchat, jag vill inte göra en ny. Så jag kommer behålla Yukioka där. Men tack ännu en gång för 1000 prenumeranter. Det är så himla sjukt och det är så sjukt att tänka på. Men tack så jättemycket och jag är asglad för det. Så tack för att ni gillar, tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så här ser nästa video. Puss på er!